ska vi få ett avgörande här istället till fördel för Villa Lidköping. Det är Löfstedt där ute på kanten, får in den här bollen. Och täckande spelare är returen ut till Villa. Så kommer en ny våg och kan avgöra. Villa Lidköping! Ja. Och det är mål! Det är mål! Det är SM-guld till Villa Lidköping! Edlund! Naturligtvis! Kristoffer Edlund! Och planen stormas här utav entusiastiska supportrar. I den mest galna SM-finalen vi har sett. Helt sjukt. Jaha Johan, nu är det din tur att stå i rampljuset. Visst är det nervöst? Hörru, det finns inte nog med ord att beskriva din framgångsera som du hade med Villa Lidköping. Från att vara en klubb som förhoppningsvis kanske kunde dansa in i ett slutspel till att bli en av världens bästa bandyklubbar. Vi har vunnit allt som går att vinna tillsammans. Innan hade vi inte vunnit någonting. Vi har tillsammans också utvecklat en otroligt fin vänskap som jag hoppas kommer hålla i resten av livet. Så sug in den här kvällen och de här minuterna du har i rampljuset nu Johan. För det är ju faktiskt det sista du får i denna eran i alla fall. Stort tack för allt. Kärlek till dig. Och du, nu i din nya grej så kör vi väl den här va? Sing hallelujah. Sing it, sing hallelujah. Hallå där Johan. Det här är en hälsning från mig, Christer Olsson, och dina vänner på T-byggen. Vi vill gratulera dig till det här underbara firandet och påminna dig om det vi har pratat om, du och jag. Att the only proof of concept is result. Johan, du är unik på att identifiera och frigöra andra människors potential. Och det är det nu jag har privilegiet att få ha dig som kollega. Det är en ära att få jobba med dig Johan. Det har varit ett nöje att få följa dig. Stort grattis. Låt dig bara njut av och gör dig en härlig kväll i all uppskattning du får så välförtjänt. Hej så länge. Hej Johan. Det har varit en fantastisk resa som vi i familjen fått bevittna under de här 10 säsongerna. Så du har varit i Villa. Du har genom din strukturerade ödmjukhet och med din bestämda ledarstil, noggrannhet, engagemang och målmedvetenhet, empati för varje spelare i varje led och din attityd förändrat Villa från ett bra elitserielag till en vinstmaskin nästan oslagbar i dagens läge. Det har varit en stor ära som sagt att få följa dig och vi är jättestolta, Marianne och jag, över vad du har åstadkommit. Vi har alltid stöttat dig och vi älskar dig. Lycka till i framtiden. Hej pappa, det är Måns här. Nu står vi här, dagen som vi knappt trodde skulle komma någon gång med tanke på hur mycket du brinner för den här sporten. När jag var 6 år gammal gjorde du din första säsong som tränare och jag kunde inte vara mer stolt över allt det fantastiska som du åstadkommit. Samtidigt som du alltid funnits där för vår familj oavsett vad det gällde. Så tack pappa. Tack för allting du har gjort. Tack för att du är den bästa pappa jag någonsin skulle kunna önska mig. Och tack för att du är min största idol. Jag älskar dig. Ja Johan, står vi här. Ja, mina lagkamrater, vi har riktat ett stort tack till dig. Du har betytt mycket för oss. Vi har haft 10 fantastiska år tillsammans. Njut av din kväll och så ser vi till att spöa Vänersborg.